Solo, där den här låten ligger som grund. Det finns också en film av Stanley Kubrick som heter 2001, ett rymdäventyr. Och på slutet av den filmen så dör den här datamaskinen HAL ute i rymden. Och då sjunger han den här låten på slutet och det blir långsammare och långsammare tills han sakta tynar bort. Och då började Då har Anders gjort en version på det här och då börjar det liksom med en massa toner emellan då såklart, men här är melodin, så går det långsammare och långsammare och sänks tonarten. Nu ska vi se om ni kan höra den melodin när jag spelar vibrafon. Lycka till! Och här är det alltså noterna.